Jag frågar dig, Bert, varför du gör så där med tungan. Vi är många som undrar hur du gör så. Jo, då vi är tungan på vågen. Ja, det är vi nu. Ja. Vi är tungan på vågen. Ja. Du är så nära en idiot man kan komma. Ja, då får jag väl flytta på mig då. Var är du? Var är jag? Säg, vad hör jag hemma? Med mitt starka engagemang kommer jag på svensk toppen. Vi ska leka Björn Borg. Ja. Har du lust att vara med? Ja, ska jag vara Loredana eller Jannike då? Nej, du ska ju vara ett skalbolag, det fattar du. Babben Larsson. Hej! Släng mig i brunnen, säg bara vad det gäller. Han finns både mod och muskler. Njo jävla tyser och sorka. Det var det krutig, det var härligt att höra. Jo, Babben, nu hade jag tänkt att vi skulle tala om din hemliga dröm. Åh, låter du den gå i uppfyllelse då? Kysser jag dig med på munnen? Nej tack, inga kyssar, men tack ska du ha ändå. Men du ska i alla fall i ädeltävlan få möta Gunjitsan Jingyang som är sumobrottare. Visa vad du kan. Sken och räkna ner i portmån 1 kronor, 1 kronor, 2 kronor, 3 kronor, 4 kronor, 5 kronor, 6 kronor, 7 kronor, 8 och 27. Jag jobbar rent utav som vore jag en romersk slav. Och jag klippte och klistra och gjorde kopior och skickade dem med krav. Jossepengar, jossepengar är till bekymmer för lång som är som kort. Spenderingar med dubbla faktureringar. Kronor 1, kronor 2, kronor 3, kronor 4, kronor 5, kronor 6, kronor 7, kronor 8, 27. Och sprit på festerna, jag debiterar gästerna. Sen köpte jag viner åt mina kusiner och åt prästerna. Jossepengar, jossepengar är till bekymmer för lång som är som kort. Jossepengar, jossepengar är till bekymmer. Nu tror ni som ser det här programmet att det är samma program som ni såg förra sommaren och samma som ni såg sommaren före den sommaren och samma som sommaren före. Och det är det. Hey! Ivar 22 och Gustav 66 har vunnit en servis och en årsranson med kex. Niklas 44 och Olof 73. Nu snurrar vi på reselyck och hjulet en gång till. Smycken och kläder, chips och bensin. Och Gustav 53 får en vecka i Berlin. Värt till etta nolla får för 10 000 mat. Och en Opel och en Saab och en tv-apparat. Nytt på hjulen snurrar och Torleif spelar på. Så hela Sverige hörrar när loket tuffar på. Hejsan, vad heter du? Astrid Hög. Ja,
Ja. Har Astrid... Astrid, varifrån kommer du? Västra Vingåker. Så trevligt. Nej, det är... Ja, så vad är det för fel på Västra Vingåker? Ja, det är sån småstadsmentalitet liksom. Mm. Nu tycker jag att det låter på dig som att du vill bo i en större stad än Västra Vingåker. Ja. Vart då till exempel? Stora Mellösa. Så berätta för oss, Astrid, vad sysslar du med idag? Ja, jag är pianopedagog då. Mm. Men det där som du har där, det är ju inget piano. Nej, det är det inte. För nu vet jag att ditt favoritinstrument, det är något helt annat. Ja, det är fagott faktiskt. Ursäkta mig, men det där är ju en banjo. Ja, det är en banjo. Jaha, du ska imitera George Formby. Nej, nej, George Formby, han spelar ukulele, det här är en banjo. Så Astrid, vem ska du imitera då? Roland Cedermark. Ursäkta mig, men han spelar ju dragspel. Ja, det gör han. Okej, hur som helst. Utgår alltså Astrid Höök. Alltså? Mm. Ja, det... Vänta, så ska du få se han. Det är säkert jättebra. Vi önskar således Astrid lycka till. Och så välkomnar vi då in Roland Cedermark. Håll med om det, hörni. En kan tro att det är på riktigt, vet du. Det är så nära. Det är så nära ibland. Det tycker jag är helt. Ja. Hur länge ska jag gå omkring och se ut som en misslyckad schweizerost? Du kan gå och byta om och ta dig de där kläderna. Den här dressen är så jädra tajt. Ja. Så om jag andas ut, då rymmer magen ut genom det här hålet. Ja.